Plot. Ett. Två. Kör. Nummer tre, Ferrari Maurits, öppnar bra och är på väg mot ledning före ett Cool och två Justin Rodney. Fram som fjärde häst, åtta Borja Diamond, sedan nummer sex Pondus Millpond. Fyra Miss Euphoria, sju Esteban ST. Där bakom 12 Vega Östervang, invändigt nummer 9 Sensei Jakt. Ur den första kurvan så leder tre Ferrari Maurits, utvändigt nummer 8 Borja Diamond. Rygg på ledare nummer 1 Cool. I andras på sedan nummer 6 Pondus Millpond. 500 meter är en 18,8. 8 Borja Diamond ute efter ledning, invändigt 3 Ferrari Maurits. 8 Borja Diamond till ledning före 3 Ferrari Maurits och 1 Cool. Utvändigt är 6 Pondus Millpond. Sedan som femte häst nummer 2 Justin Rodney. Vi har haft galopp för nummer 7 Esteban ST. 8 Borja Diamond med 6 Pondus Millpond på utsidan. Så galopperar också nummer 5 Marvelous Face. Hästarna når varvet efter en 16,5. Och det är 8 Borja Diamond med 6 Pondus Millpond utvändigt. Sedan 3 Ferrari Maurits och 2 Justin Rodney i rygg, där med nummer 4 Miss Euphoria. Sedan 1 Cool och nummer 12 Vega. Diskvalificerad häst nummer 5 Marvelous Face och Håkan Jonsson. Längre ner i andra spår nummer 11 Västerbo vi vann, som följs av 13 Navigate och Face. Invändigt är nummer 9 Sensei Jakt. Sedan också nummer 10 Anke DiPoggio, 14 Hermes Ladej. 15 Mr. Akan Saros, 7 Esteban Boko. Men där framme så har nummer 6 Pondus Millpond ett litet övertag på nummer 8 Borja Diamond. Attack i tredje spår från nummer 12 Vega Östervang. 12 Vega Östervang kommer snabbt fram då via tredje spår, hästarna in i slutsvängen. 8 Borja Diamond försvarar sig mot 6 Pondus Millpond. 12 Vega Östervang som tredje häst, sedan 2 Justin Rodney. I spåren nu också nummer 11 Västerbo Ivan och nummer 13 Navigate och Face. På väg in på upploppet så har vi grepp i andra spår för nummer 6 Pondus Millpond. Här kommer nummer 12 Vega Östervang. Här kommer 11 Västerbo Vivan. Här kommer 13 Navigate och Face. 12 Vega Östervang är på väg att koppla greppet. 11 Västerbo Vivan närmar sig längre ut också nummer 13 Navigate och Face. Men segern den går till nummer 11 Västerbo Vivan. Staffan Nilsson är vinnarcirkeln, den här delen av Östarps gästgivare Gåts amatörcup till Västerbo vi vann, och det är Ronny Palm som tränar, grattis. Tack så mycket. En sak är säker, han brukar hålla farten den här. Ja, det gjorde han också idag så. Han var lite trög i början på vägen, men ju mer det går ju bättre blir det. Då gav han ett bra lopp också. Ja, och sen har han varit ute i lite tuffare sällskap, så idag var det lite lättare sällskap än man brukar vara med, så det var gynnsamt på alla sätt och vis. Var det bra känsla hela vägen? Nej, det kan jag inte tycka. När jag satt så långt bak så. Men sen på sista varvet så började det rätta till sig. Så jag förstod jag, när vi gick in i sista svängen, att jag skulle vara långt upp om man höll sig på benen. Och när var det klart? Det var ju strax innan mål, så kände jag att Oskar inte tog med på mig. Så det var ju han som var värst emot då. Grattis! Tack så mycket! Staffan Nilsson, segerkusk, Ronny Palm, tränare. Västerbo vi vann och precis vunnit den här delen av Östarps gästgivare Gårds amatörcup.